jag tar den. Jag tar den. Bara, jag tar knyckan börjar. Jag kan inte lämna dem åt dig! Och detta mig! Wow, all right, välkommen till en video, jag kul, jag hoppas ni mår fett bra. Idag är det fredag den 25 maj 2018 och det är dags för Stockholm Burgerfest i år igen. Jag vet inte om ni minns förra året, men då var jag och Joppa Alpsig där och så här såg det då. Nej, det är alla fem olika. Mycket kärlek kanske, jag. Är det? Vad tycker du? Verkligen saftig. Ja, jävligt saftig. Det är man känner baconfettet, det är mycket fett liksom. Det är nytt år och det är dags igen. Stockholm Burgerfest, vad ska man berätta? Alltså grejen så här, jag, Joppe, Cornelis, Alpsig, Flink, vi alla älskar burgare. På min kanal här, då älskar alla hamburgare med extra ost. Ostar gillar vi, hamburgare gillar vi, vill experimentera lite. Så det är Stockholm Burgerfest, det är då ett ställe i stan här i Stockholm. Det är två dagar, idag är fredag, imorgon också, men vi ska dra idag. Och så är det en massa hamburgerrestauranger som är där. Och så får man köpa hamburgare lite av alla olika restauranger, testa lite gott. Vilket är sjukt nice, för vi älskar hamburgare och trevligt folk. Så vi tänkte fan, vi drar dit helt enkelt. Så vi ska bara hämta upp Alpsig, Cornelis och Flink nu. Så syns vi där. Ching chong, ting pong. Daniel, vad gör du? Jag byter strumpor. På plattan? Ja, what the fuck? Man gör allting här. Vem är det där? What the fuck? Det kommer en king här nu, alltså det är kings överallt, alltid överallt alltså. What the fuck? Så nu väntar vi på Alpsig och Flink, de ska också komma. Sen är det dags att käka burgare, bara mata in den här hamburgarna. Och sen kanske blir lite gym sen efteråt, eller? Ja, men fan, det är så klart vi ska gymma. Det är klart vi ska gymma, alltså det är fredag, solen skiner, vad händer? Det finns inte så mycket att klaga på egentligen. Jag kan inte lämna dem åt dig! Och detta mig! Okej, hela gänget är samlade här, men vi väntar på Flink. Daniel ska inte med tyvärr, så det blir inga burgare. Nej, det blir inga burgare. Så du kan åka hem och lägga dig på. Jag ska inte hem. Ska du gymma? Nej. Nej, han ska inte gaina och han ska inte gaina på något sätt, inte äta. Hörru, lilla punkula, jag ska visa gymma. Det här gymmet ska jag byta till, boys. Jag har inte din kompis nu. Fattar löpa där. Det som är roliga, det var en klubb här förut, den stängde. Och när man stod här i kön så körde folk cardio. Eller jag stod inte i kö. Men folk kunde såhär pumpa innan klubben liksom, fatta? Ja, så man gled in där och så gled om klubben bara. Och sen när man gick förbi så stod alla och körde cardio medan man typ var söp. Ja. Fan vad nice egentligen, man borde typ skaffa kort där. Fast nu finns inte klubben längre så... Ja. Det finns en lite rolig grej. Jag kom direkt från skolan. Så Flink har bara tagit med några träningskläder till mig. Från han. Och han är ju liksom... Animal. Och jag är ju liksom inte animal. Jag är mer så här typ dagmask. Så att jag vet inte riktigt hur det här kommer passa. Jag kanske är bakom kameran hela videon och då är det Nej. Vi ska se till så att Alpsig får showa. Jaha, okej. Men det blir nice. Så det blir nog lite tutta för mig idag. Det är fredag. Jag känner att man måste fira det. Alltså helt ärligt, förra året när det här var, då körde vi... Då åt vi hamburgare och körde vi bröst. Och då såg den här McLaren, just det. Ja. Eller jag körde inte bröst, jag drog bröst. Nej, just det. Jag jobbade det. Ja. Och jävlar vad det hade, ni hade bra pass då. Vi hade as på pass, bara 100 i bänken. Bara, så det är fett nice. Så det blir 200 idag. Nej, jag ska bara. Fun fact att jag hade exakt den här tröjan på mig. Fast inte exakt den. Jag har två sån här. En sån här grön och sen en sån här svart. Jag hade exakt den gröna på mig förra året på Stockholm Burgerfest. Nu är det dags för den svarta. Fun fact. Varför det? Visst var det rolig fact? Ja, det var kul. Tummen upp, tummen upp. Sista även här. Let's roll over there! Nej, inte alls. Oh, jävlar, det är ju fett soft där, det är inte många alls. Nej, i alla fall Lina just nu och vi fick gå in en halvtimme innan. Det börjar om typ en halvtimme exakt, så det är inte någon kott där inne. De har gjort om lite, så det är större nu i år. Den här utbyggnaden har de nu, så det är lite större. Vilket är sjukt soft. Så här inne kan man, här är så här anti-lök stället. Det är så här skuggar inne. Förra året var ju att det var så jävla trångt. Ja. Oh, jävlar, kolla taket här, bro. Hello. De har ju byggt ut lite nu, för jag antar väl att det kommer väl mer folk än de förväntar sig, så grillarna värms upp. Är det kanal 4 eller? Är ni kanal 4? Vi kan ha 4, så bra är vi inte. Kanske, någon gång, ingen aning. Här, där vi är nu, här var det bara förra året, den här lilla arean. Det finns bärs och lite allt möjligt. Det var sugen på en bärs. Oh ja, det är varmt idag. Här har vi ett DJ-bås, antar att Ani ska spela det, Kyrda, vi väntar på dig. Simboxen, nej, Anis kan inte spela allt här, men det vore någonting. Jag snackade om att jag skulle ha, eller Flink hade med sig någon random tröja till mig och så. Det här är det, och jag var så här, aj fuck, den kommer ju vara A-stor och så. Alltså kolla. Vad är det för storlek? Nej, jag lovar, det är små. Ja, men det är min... Fighting, kallsport. Ja, vi har årets burgare här, det är fem olika burgare. Ja, ni kan inte se. Vi har Bleaker cheeseburger, hängmörat nötkött med American cheese, lök, Bleakers klassiska burgarsås,
i ett C som toppar ett bröd. De här är från... Den där såg jag på hemsidan. Ja, de här är från London tror jag. Ja. Och sen har vi Lagom, The Björnburg, eller Burger. Hängmattnad kött med amerikansk American cheese, egen rökt bacon och en Scandi Slow med dillsenat majonnäs och krackad pickles. Där har vi Burger Dudes X Barrels, The Burger Dude Junior. Där har vi ekologisk burgerkäddare från Vädda, gårdsmejeri. Inget ut på Vädda. Ja, det är det. Gårdsmejeri, mantell, tallerost, avokado, ja. Inlagd röd chili, bacon, hack och majonnäs. Den tror jag köper. Det här är godis. Många gillar godis. Det här börjar är godis med, ska man kunna säga. Får du så här, du kan få en godisskål med massa gott godis. Eller så kan du få två feta hamburgare en lördag kväll. Vad hade du valt? Hamburgare alla dagar i veckan. Ja, jag kan säga så att jag hade också gjort det. Kommentera i kommentarsfältet vad ni hade valt. Pausa videon och skriv nu. Jag kommer läsa varenda kommentar alltså, helt ärligt. Vi väljer ut de typ fyra nice som låter nice. Och så beställer vi in fyra. Ja, det var bara fyra. Ja, vi beställer in de fyra olika. Och sen så tar vi en tugga av alla så får vi betygsätta dem. Det kan bli intressant faktiskt. Det kan bli jävligt intressant. Okej, det kommer ut några burgare nu, men de kan man inte äta. Det är bara man får typ bara fota dem och skit. Jag är fan, men jag tänkte visa er, de är sjuka alltså. Här har vi dem. Ja, de där ska vi gnaga i sen kan jag säga. Kolla mycket ostar. Alf Sigurd och jag beställa fyra stycken lagom burgare. På Burger Dudes löser det. Ja, nice. Det höll på att bli fyra stycken av samma burgare. Men vi vill ha en av varje, så ja. Stelt. Så pratar inte svenska eller, så det var ju ännu mer. Wow. Här kommer Samuel. Här kommer den sista. Ja. Okej, vi har två likadana. De här likadana. Ja, det är de. Men det är för att ena grillen inte är igång än. Ena grillen är inte igång än. Men det är rätt basic burgare. Det är rätt basic. Men... this the shit. Oa. Vad känner du? Vad är smaken? Det var väldigt så här lätt att tugga. Det var bara gled. Man kunde som tugga med tungan. Vad menar du? Klassisk burgare. En klassisk burgare, men en klassisk kvalitetsburgare. Ja, mycket kärlek. Perfekt värme. Jo, det här var jävligt god alltså. Med det är så här currysås under tror jag. Lite remouladcurry. Knapig som fan. Det var det. Ja. Silverlöken gjorde det väldigt så här knapigt också. Vänta, vi byter av då. Vi kör jag den här. Smaken där var hur god som helst. Ja, inte jättestor tugga, för det där är, tror jag... Känner du knapigt? Oh ja! Oh ja! Och där har du... Ska jag smaka den här? Mycket smak i den där. Den här var fett god. Den där var inte så mycket smak, det var mer bara basic. Nej, den var väldigt basic. Ja, det är det jag menar. Den ja. Den här är hittills. Den här avokadogrej. Ja. Den här var god, men det var inte så... Det var mycket grejer på den här då, men jag fick inte fram alla smaker i munnen. Nej, precis. Nu måste jag fan. Jag skulle säga att den här. Alltså var det curry eller vad var det? Jävlar, ja, den här var ruggigt god. Den var god, ja. Men du gillar basic, den här mer. Den här var god. Alltså jag tycker den var god när den, men jag tar prata den här. Oh, jävlar. Ursäkta mitt hår, men bara helvete var det bara... Visst var den här godast? Ja, god. Okej, vi ska ha en summering här. Vilken burgare tycker vi var godast? Jag tycker den här, som jag sa innan. Ja, lagom. Ja, lagom. Den var mest smak... Alltså köttet kanske var den där mest nätig. Ja, bleaker. Ja. Den var... Ja, köttet var helt fantastiskt. Ja, den var... Men grejen är att jag tror vissa har problem med den här coleslaw... Nej, avokadoburgaren. För det var en jävla massa saker på det och det kan bli lite för mycket för vissa. Och det var inte så mycket köttkänsla, det var mer tacos som vi kom fram till. Det var lite tacokänsla, men den var fortfarande jävligt god. Men ja, där fick ni våra tankar kring det. Nu ska vi köpa lite mer burgare, ses snart. Vi skulle beställa lite mer hamburgare och det har vi faktiskt gjort när de kommit så här. Så vi har fett mycket grejer. Och bilder, smattras. Alltså jag är så jävla hungrig alltså, det är helt sjukt. De här, kan man knycka med alltså, lätt. Jag tar den. Det är bara knycka en börja, så vi syns om en liten stund. Hej då. All right, vi tar för Burgerfest nu, vi är på väg till gym. Eller vänta, nej vi ska inte till gymmet, eller? Vi ska till Bang Olufsen först och kolla hörlurar till mig. Jaha, okej. Okay. Ja, jag vet inte riktigt. Men sen blir det bröst för min del. Lite bänkish, ding ding ding. Det vi såg när vi satt där inne, jävlar vad jag fick hat på... 200 rep squat challenge videon. Kolla in den videon om ni inte har gjort det. 200 rep squat challenge. Nej alltså jag vet inte, jag kanske gör skitfel. Flink, du är skitbra på sånt där, vad säger du? Nej men grejen var alltså sista typ setet, det var typ det jag filmade där. Alltså han var ju trött som fan och det var typ att du gick inte upp hela vägen. Nej. Han gick ner djupt nog. Ja. Så det var godkänt i djupet. Och sen bara att han inte kom upp helt, men det är ju ingenting liksom med tekniken gör det. Nej.
Ja, exakt. Det var liksom, det var faktiskt lite ajabaja där. Ja, det var det. Men det var faktiskt sist med hörlurarna 20:e öppet. Jag var så här, det här ska jag bara göra. Så. Exakt, exakt. Så jag beklagar, förlåt. Ni kan få se mig skrotta jättefint någon annan gång. Ja, det löser jag. Jag löser det. All right. Kan inte du köpa den här? Men där, fan, en billig. Vad söker du? Jag söker de här, men det finns även en H9-modell, men jag tror den är utgången. Det finns BH Bang Olufsen Play 8. Sen finns det H8i, men jag vet inte riktigt vad som är skillnaden. Kommer du översätta det till svenska? Jag vet inte vad som är bra, han vet vad som är bra. Jävligt. Bara för, alltså kolla. Nu, jag får jättemycket hat på en video, och nu med den här tröjan. Alltså, det här kommer aldrig sluta vänd bra. Vänd då. Jag kommer ju bara att tappa massa... Kolla, han ser ju bred. Jag kommer ju bara att tappa massa följare på Instagram. Det här kommer ju skitdåligt. Jag är inte på gymmet nu. Kör 10 minuter uppvärmning som vanligt, så kom igång lite med kardion. Det är bra speciellt när man käkar burgare. Så nu tänker jag köra ett bänk. Och jag känner typ för att köra tungt, jag vet inte varför. Men tror jag kör det. Vet inte hur tungt, men vi får se. Set nummer typ 3. Så det är ett med stången, set nummer 4, ett med stången, ett med 10 och ett med 15. Nu kör vi 70 kilo. Och sen tror jag går till 100, eller kanske 90. Gissa, 15 minuter remixen. Ja, visst är den dum där. Den är helt under. Ja, wow. Jag men kör du 70? Nu hatar ju alla för mig, men kör 90 och sen 110. Ja, 90. Jag kör 70 nu, sen 90 och sen 110, eller? Vad ska du säga? Jo, jag är proffs. Men vad fan, säg! Om du maxar? Ja. Enligt vad jag läst på Google. Ja. Ska du köra 5 reps-ish på 60% rent max. Ja. Sen 3 reps på 70%. Och sen ska jag köra ett rep på 80, ett 90. Och sen ett på det du har, så plus 2,5 kilo typ. Plus 2. Jag kör bara 90. Jag kör 90 nu. Jag kör 90. Och sen 110. Sen vidare 5-10. Minuter, så länge. Ska jag gå för, kan jag höja 20 kilo? Ja. Jag kör 90-100. Ja. 90-100. Ja, 110. Ja. All right. Men ettor. Med ettor. All right. Du det här var skitlätt. Tror du? Ja, det har du. Tror du? Alltså fan, min axel var fastnade. Ja, du skulle behöva kalk alltså på bänken typ. Det skulle behöva kalk. På bänken. På bänken? Den där, alltså man vill se vad har den här. Ja. Ja. Alltså, vad? Fy fan, jag bara direkt bara, nej. Vila om och sen köra. Du slog i den här på en gång. Du gick ner. Vad slog i? Den här. Jag låg för långt in bara. Ja. Så fan, du slog i den där typ. Vila och så kör vi. Ta ett sånt här så att bättre det är så. Och titta. Fan vad skit, jag behöver det. 2 kilo till om du har den här. Det är så. Tack som fan. 2 kilo till, bra donate. Tack som fan. Folk som inte vet vad det här är. Liquid chalk. Eller kalk. Får se om jag glider upp. Chalk. Fan! Och där bryter vi för reklam. Där var vi tillbaka från reklamen. Vänta. Ska som att testa väldigt close grip här. Åh, det är fan svårt med. Och där bryter vi för reklam igen.
All right, så har jag inte filmat nu på skit länge nu, men det jag gjort är att jag körde typ så här 10 set på bänken typ. Jag ska inte. Jag klarar inte 110. Det är konstigt för jag har fått upp 110 innan. Jag har fått upp 105 kilo 3 reps och nu snackar vi typ så här 2 månader sen. Så jag vet inte vad det är. Jag har sovit för lite eller vad. Jag skyller på bänken. Flink tyckte bänken var dålig som fan. Den suger. Han är powerlifter så... Ja, men det är ju typ det. Så det jag gjort nu är att jag har kört massa set bänk och bara pumpat bara för pumpen så jag har fan rätt nice pump. Sen har jag kört cable flies ovanifrån och nerifrån som fan. Så jag har schysst pump som fan. Men jag vet inte riktigt vad jag ska köra mer typ. Gymstängd om en halvtimme. Klockan är fan 7:30. Så... Ja. Så jag vet fan vad vi... Jag bara kör någonting i slutet nu. Kanske lite kagge. Och sen signar vi ut liksom. Så vi får se. All right, så ut från gymmet och helt ärligt alltså, jag tyckte jag fick okej bra pump i typ så en kvart. Sen kom Flink och flexa, så vi tog lite bilder så pumpen försvann lite. Ni körde rygg allihopa? Ja, jo, men det var ett väldigt smålall. Det blir så när man är många, det blir så. Det är fredag liksom, vi har ätit burger, vad fan. Ja, vi var på gymmet för att mysa lite. Exakt. Nej, men så nu ska vi rulla hem. Käka något gott, får se vad som händer. Vart dagen tar det helt enkelt. Börja rulla mot sitt slut. All right, så är nu är vi hemma hos mig och Alpsyg, tjena. Tjena. Yes, jag glömde faktiskt en grej i den här videon. Och det är att bam. Jag har ett samarbete med Summerburst, vilket är sjukt nice. Och det gör möjligheten till att... Oj, det där lät fett konstigt. Då får jag möjligheten att kunna ge iväg lite Summerburst-biljetter. Jag vet inte om det är till Stockholm eller Göteborg. Men skitsamma, det finns i alla fall ett Instagram-inlägg ute nu på min Instagram. Med en giveaway till Summerburst-biljetter. Så gå in och kika min Instagram, SumpV2. Följ där och kolla inlägget där om giveawayen. Det är ju bort lite Summerburst-biljetter. Och jag var även och intervjuade 2 stycken som kommer spela på Summerburst. Både GBG och alltså Göteborg och Stockholm. De är inte vid. Det är 2 riktigt sköna grabbar alltså, som är riktigt bra musik. Och jag var och intervjuade dem och det var typ så här 1,5 månad sedan. Det var fett länge sedan. Men jag tänkte att ni skulle se på den intervjun nu. Så ni får kika på den, så den kommer här. All right, så nu sitter vi då med, vad heter ni? Klas, Otto. All right, så de här 2 ska spela på Summerburst. Ni har aldrig kört det tidigare. Nej. Så det är första gången nu. Och jag har faktiskt aldrig varit på Summerburst heller, men det är första gången för mig med nu i år. Så det ska bli riktigt kul. Jag fyllde ju 18 nu 3 veckor sedan. Jaså. Så ja. Du ser det, eller? Ja, det gör jag. Ja, men tack. Jag får höra det rätt ofta, men berätta lite om dig själv liksom. Vad gör ni så? Jag gör musik på fritiden. Mm. DJ på helgen. Och har ni på länge musik och så här? Och kan det vara 7 år typ? Ja. Det blev mer och mer förr idag. Ja, det är så. Och det är liksom... Vi började... När jag var 16 kan jag tänka mig. Du är yngre, så du var yngre då. 14 kanske, ja. Hur gamla är du nu då? 23, all right. Men alltså, har ni mer så här, spelningar och sånt nu än vad ni hade liksom, typ, så här, typ ett halvår sedan, ett år sedan? Eller? Ja, det skulle jag säga. Ja, det har vi. Mer utomlands och så. Det är det som är kul. Ja. Och Summerburst såklart. Summerburst. Vad, alltså, det är mycket i Sverige också eller? Ja, det är mest i Sverige. Vad är roligast alltså, utomlands i Sverige? Utomlands? Sverige. Alltså, det beror på vart i Sverige. Så det finns vissa ställen i Sverige som är riktigt jävla bra. Festivaler, det är roligt, ja. Men sen klubbar utomlands, det är ju mycket bättre än... Ja, de tar ju Sverige. Typ 3000 pers. Mm-hmm. Okej. Okay. Och i Sverige är det typ 1000? Ja, 900-800 typ. Jaha, det är så. Ja. Okay, ja. Men alltså, man känner liksom att det är bättre drag när det är så här typ 2000 mer liksom. Ja, men de är mer galna utomlands också, typ om man tar ungen och sånt. Så... Skriker, drar i tröjan och så här. Du är lite liksom, superstar. Ja, exakt. Man får vara lite rockstar. Här är men lite alltså, mer känns. Men det är inte lika coolt. Det är så? Mm. Folk är så här, de vågar inte liksom fucka med. Det är över liksom, DJ-vågen. Mm, okej. Okay. Men alltså, vart har ni mest vad är lyssnare? Vad är det fans? Vad säger man? Det är Sverige va? Ja, ah, det är Sverige. Men vänta, vad är det? Är det kändaste låt? Eller liksom, som ni slog igenom med? Vad heter den? Det är väl... UFO i första. UFO. Är det den som har liksom slagit igenom typ, vad ska man säga liksom? Shots and Spots är större. Mm. Ja, men det är den det är så här, när jag hör ett namn, det är den jag tänker på då liksom. Den har mest plays, va? Ja. Ja, tror du någonting på den? Det var UFO som break oss liksom. Så just det, UFO, ja, men den... Det är gammal jävla. Det är en gammal, det minns jag. Vad är du 0-0, för? 0-0, ja. Fy fan, som en liten pump ju. Exakt. Hur känner ni varandra? Vi träffades genom en typ av fest. Vi kom från en jävligt liten stad kan man också säga. Ja, ni kom inte från Stockholm alltså? Nej. Västervik, Småland, bor typ 500 pers. Nej. Det är en liten stad. Det är så alla känner alla liksom. Ja, lite håla. Ja, det är håla. Jag känner typ alla
fortfarande utan att jag varit där på några år. Ja, det är så. Ja, men det är typ, men alltså så här, hur började ni liksom göra musik och så? Var... Alltså, vi träffades genom en fest genom gemensamma polare typ. Och sen så kom hela den här DJ-vågen med typ... Man satt och kollade på Tomorrowland på YouTube. Bara, med Swedish House Mafia och allt. Ja. Och så bara, wow, det här borde vi göra. Så började vi, sen så gick det åt helvete typ. Sen gick vi och, alltså det går ju riktigt, riktigt dåligt början. Och sen efter ett tag så typ gick vi och kollade på Avicii i Globen. Mm. Så blev man lite frälst igen. Och så tändes lågan igen. Men ändå såhär nice att ni så här, träffades på en fest liksom. Och nu så här, det är väl typ, ni så här, spelar liksom på festivaler och så här, klubbar. Det är så här, ändå nice ut. Ja. Tränar du något? Jag, alltså jag gymmar ju varje dag nästan. Jag tycker jag med typ. Ni gör det? Jag försöker gymma... Ibland två. Två gånger om dagen ibland? Åh jävlar, riktigt såhär. Idag är två gånger idag. Det är så, har du kört två gånger redan? Nej, jag ska. Körde ben i morse. Och sen Muay Thai på kvällen. Ja, fy fan. Och det är starkt. Jag sprang 4 kilometer idag. Det är också starkt, det är jävligt starkt. Ja, springa alltså, det är inte min starka sida. Det är riktigt jävla tråkigt. Och Sambo som kör nu på, alltså, det är väl, alltså, blir liksom den största festivalen ni spelar på eller blir det så här, har ni kört på någon större utomlands innan? Det beror ju på hur mycket folk som kommer. Det är svårt att säga, men det är typ alltså. Ja, det är typ det. Ja. Det är ändå liksom, det är stort, det är nice. Det största är att vi har spelat i typ, fan vad det är, 13 000 pers. Men då är det samma större, men jag tänker på ytan. Vart är den i år? Vart ligger så? Jag vet faktiskt inte. Okej, men har ni varit på Sunburst innan någon gång? Alltså såhär bara utan att liksom spela då? Jag var 2015 kanske det var. 2015, då var det på Gärdet. Då var det på Gärdet. Och det var... Det var jävligt fett. Det var det? Ja. För nu ska du, de ska ändra till stadion nu. Ja, kom de upp hade det innan ju. Ja, det började på stadion, sen gick det till Gärdet och nu är det tillbaka till stadion. Mm. Eller vad tycker du? Är det, så här, är det bättre du? Om stadion är bättre? Ja, eller vad alltså, nej, tror jag du? Nej, arena, så jag hade varit där. Men det är där det börjar liksom. Så det känns är mer som... Äkta ju. Men Kanske. Jag kan inte klaga på Gärdet dock. Inte? Nej. Nej, men du får väl lägga liksom, du får säga sen typ så här. Ja, vi får kolla efter. Ja, vi får kolla efter, precis. Ja. Men hallå, ni släppte en låt för inte så jättelänge sedan, eller hur? Yes. Hur länge sedan var det? Var nog en, vad kan det vara? En och en halv månad. Mm. Ligger 10 idag. 10 idag på? Spotify. På Spotify, Sverige. Ja. Ja, det är bra. Nöjd då. Det är bra. Inte än. Inte? Vi vill komma lite. Ja, då okej, okej. Vi har blivit lite bortskämda med det. Så nej, men vi är svinnöjda. Ja. Det är det, ja. Jag vill sluta på det, var faktiskt bra. Men ni har inte något nytt på gången i år eller? Alltså... Vi har mycket spännande på nytt alltså. Ni har det? Ja, ja. Vi kommer släppa inte en låt utan tre låtar. Men... Till i år eller? Ja. Oj, det är ändå... Vi är helt varje låt har olika stilar liksom, så ja. Vi testar lite nytt helt enkelt. Det är rätt fett, men... det är så här, en låt typ jävligt fet att lyssna på. När du sitter i bilen. Vill chilla, typ. Annan är kvällen när du vill festa stenhårt och den andra är typ bara soft sommarmode. Så det är så här. En för varje kategori. Ja, exakt. Så någon kommer gilla. Någon kommer gilla? Ja, men det hoppas jag. Men fan soft. Men har ni alltså senaste året, alltså så här, hur många låtar har ni släppt då? Liksom? Vad är... nu blir det liksom typ fyra för två. Ja, exakt. Vi har släppt så jävla lite musik innan. Så nu ska vi släppa så jävla mycket musik. Ja, det blir verkligen så här. Exakt, vi har släppt typ 2 singlar. Ja, men det är spännande att se hur folk tar det när man provar lite nytt. Mm. Men när kommer liksom den som kommer först då nu? Är det jättesnart eller mot sommaren typ? 11 maj. 11 maj. 11 maj. 11 maj. Men det är ändå snart ju. Ja. Det är typ så här, tror jag typ. Exakt en månad. Det är typ exakt en månad. Exakt en månad. Då hinner ni komma innan Summerburst. Exakt. Så ni kör på Summerburst. Alla hinner komma innan Summerburst. Alla, eller så ni kommer köra. Ja, det är, alla kommer köra på Summerburst. Ja, det kommer de. Yes, det kommer. Fan, vad fett. Oavsett om de är ute eller inte. Ja. Det blir fan jävligt mycket alltså Vigeland musik. Förmodligen kanske vi ses där, men ja. Det gör vi nog. Det är ja. Vi grymt. Vi måste ta en bärs då. Exakt, ja. Exakt. Så det var den intervjun i alla fall och ja, men det var fett kul att träffa dem i alla fall. Ni kanske undrar om jag ska på Summerburst och ja, jag kommer då på Summerburst, jag kommer då på Summerburst Göteborg. Så för mig är det väl typ, ja det är typ, det är exakt om en vecka nu när jag spelar den här videon. Nu är det fredag så det är nästa fredag och lördag. Så jag kommer tyvärr inte gå på Stockholm men jag kommer gå på Göteborg så hoppas det syns där. Om du ska till Summerburst Göteborg, skriv till mig så fan ses vi där liksom. Det kommer bli fett nice. Glöm inte att checka in Instagram för där ger iväg lite Summerburst-biljetter, så lite giveaway, så fett nice. Annars, vänner nu, vi tänkte göra lite käk va? Ja, det blir lite krupp och allt möjligt gott. Ja. Lite köpp eller makaroner, det går alltid hem. Vi klipper här, ha det bra, hej.